Tjena, tjena vloggen. Idag är det lagfoto och jag står här och speglar mig och tänker om jag ska köra skägg som jag har nu eller om jag ska raka mig. Jag växt på ganska bra, säger jag, så att jag vet inte hur jag ska göra. Det står jag och finurlar på och det är Kiffers som har lagfoto idag då. Så det är alltid, jag tycker om lagfoto, det är kul och det är kul att vara framför kameran. Det är kul att ta bilder, det är kul att filma. Nu kör inte de lagfoto, det är bara foto, det är ingen lagvideo. Det hade inte varit tråkigt. Men nu är det ett foto som ska tas och jag är ej omöjlig på det. Så att jag ska göra mig i ordning och jag håller på att baka en frilla här under. Och sen är det träning efter det. Så att, häng med! God morgon! Idag så är det är sjukt bra väder. Idag ska jag åka och göra min första träning för Sundsvall Hockey. Jag har blivit, inte tradad, men inte än. Jag ska på ett prov, testa med Sundsvall i 2 veckor och se om jag håller någon klass. Gör jag det, då blir jag medlem en i gänget, en i stadsgänget. Blir det inte så, då blir det tillbaka till Kiffers. Anrika Kiffers. Spännande 2 veckor där träningar och matcher ska spelas och tränas. Blod ska sprutas, svett ska rinnas, tårar ska droppa. Vi ska iväg till Kovlan nu och hämta utrustningen och sen ska vi nog begära oss mot Gärdehov. Oh, man är lite halvnervös. Då ska jag bara klippa på mig. Just det, jag filmar i 4K nu. Tänkte att vi höjer nivån lite va. Nu, vi höjer nivån när vi ska in till stan. 4K. Yes. Då far vi då, mot Kovlan, sen mot Svalet. Första träningen nu då. Jag hör av mig efter. Lite nerver såklart, men ja, vi får se hur det går. Ja, då var man på parkeringen igen. Fan vad det klappar. Ja, träningen gick ju bra. Det var jobbigt. Det var lite högre tempo än i Kiffers. Men det var kul. Nu ska jag på möte på jobbet och jag glömde kallingar efter. Och jag glömde ta med mig extra kallingar. Så att nu kör jag jeans utan kallingar och jag ska på möte på jobbet. En spännande kombination, men som absolut går hem. Nu är klockan 3:30 och jag har möte klockan 4. 30 minuter. Så vi gasar på lite så. Vi kommer fram. Hemma, kallingar har du.
Det är lite småstökigt här. Slår i med en C-vitamin. Får lite energi. Vi kör på det där. Nu ska jag till jobbet. Jag har lite möten, bla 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 bla. Sen kommer jag behöva åka hem och hämta lite sandborste och sånt, för jag sover ju där på nätterna. Så att då blir det lite mer sör. Och sen avslutar vi dagen. Det blev ganska mycket bil och mycket musik, men jag gillar det, så att då, ja, det, jag gillar det i alla fall. Men vi hörs. Ja, nu har jag varit hemma och hämtat lite grejer för natten på jobbet. Och ja, det var det här som bjudes på idag. Som bjöds på idag. Ilona Petters kärra. Tonade rutor, sänkt kaross, aluminiumfälgare. Jag har inte en aning vad som är bra, inte på en deal. Men det är bra med Sundsvall Tigers i alla fall. Kom in bra i gruppen. 2 veckor med Tigers, så får vi se om de vill ha mig eller inte. Måste leverera. Vi hörs. Sumpan jumpan. Sumpa jumpa. Sumpa jumpa. Ciao.